Försvarat titeln, de har vunnit de 2 senaste svenska mästerskapen. Och idag har ett bra utgångsläge från innerspåret. Ekipaget trivs på så bra och segrade i SM-test här tidigare i somras. Andra snabbaste tiden i år på 47,1. Nummer 2 är hemmahoppet Montro Tilda Södergren som har gjort 2 noterstarter i år och har fått segerfördelat i bägge. Årets bästa tid är 51,1 och ekipaget är på god väg att etablera sig i montereliten. Nummer 3 är Fantom från Visby tillsammans med Nathalie Örtlund. Avsingsten Fantom har otroligt framgångsrik för vagn med flera SM-titlar och seger i Elitloppet. Han verkar trivas lika bra under sadeln tillsammans med Nathalie och visade med en överlägsen seger i som vanligt andra SM-test. Då går snabbaste montertiden 46,0 och kommer absolut att få i kamp av guldet. Nummer 4, Typo Z, Julia Jakobsson från Jägersro, stallkamrat med X-Krut. Dubbel 3 i SM-test tidigare i somras och har satt 52,5 som snabbaste montertid i år. Nummer 5, Rodden, Julia Smedman från Solvalla. Rodden är yngst i startfältet men har plockat flera placeringar under sin första montersäsong med 56,3 som bästa tid. Nummer 6, Karismas lilla till Miranda Gunnelöf, ett sammansvetsat ekipage. Årets segerrikaste monterfonden med 5 segrar och 10 starter. Årets bästa tid, 51,8, noterades i SM-testet i juni. Men om detta otroligt startsnabba ekipage håller sig i traven kan det gå riktigt snabbt. Och nummer 7, Betsy Tildebulier från Bergsåker, är ytterligare en långväga gäst. Det har tävlat mycket tillsammans och ligger i topp på monterligan. Senaste starten var en seger på 47,4, vilket är årets tredje snabbaste tid. Och det är riktigt revanschen efter det långt i fjolårets SM. Dessa 7 ekipage gör kom titlar och monter SM 2017 kategori B. Och det är start om 5 minuter. Det är din bästa vän.